Ja, tack Andreas, tack för inbjudan att komma hit och prata. Jag heter Jesper Roine och är författare till den här lilla gröna blygsamma pamfletten som jag ser cirkulera. Det är ett försök att sammanfatta några saker och en specifik aspekt av det här med teknisk utveckling och automatisering och dess påverkan på massa delar av samhället, men då mer specifikt på fördelning. Det finns anledning att tro att det finns fördelningseffekter på olika sätt. Och då är målet att i den här lilla skriften bara kommentera lite grann egentligen en sak som jag har lite retat mig på faktiskt i diskussionen om det här. Det handlar om kopplingen mellan automatisering och teknisk utveckling och den ökning i inkomstskillnader som vi ser. Där jag uppfattar det lite som att debatten och en del föreställningar om hur det här funkar och via vilka kanaler det här händer är lite för inspirerad av vad som har hänt i USA, och det visar sig att det har inte skett på samma sätt i Sverige i alla fall. Det har inte manifesterat sig på samma sätt. Sen kan vi diskutera vilka kopplingarna är, men det är en annan fråga. Det finns vissa viktiga skillnader i hur det ser ut i Sverige och i USA. Det finns många viktiga skillnader, men en som jag ska prata om. Allt det här låter superkryptiskt så här, men jag ska försöka vara tydligare. Så att på så sätt ska jag säga på en gång att det här är inte en presentation av rapporten i sig, den innehåller en del andra saker, utan det här är just den här specifika frågan. I vilken utsträckning kan teknisk utveckling förklara det vi ser, de förändringar vi ser i inkomstfördelningen de senaste 20-30 åren? Okej, så bara för att säga någonting om det här med vad är det som har hänt? Vad är det som alla pratar om, den här kraftiga uppgången i inkomstfördelningen? Vad betyder det och vad är det för typ av data man stöder sig på? Ja, det är en massa olika saker och det finns många olika sätt att mäta det här, och det är ganska viktigt att man funderar på om man tittar på individer eller hushåll, om man tittar på före skatt och transfereringar eller efter skatt och transfereringar. Men lite hur man än vrider och vänder på det så kan man säga att i princip alla möjliga tänkbara mått så har inkomstskillnaderna ökat de senaste 20-30 åren i Sverige. Och jag har bara som exempel tagit då en bild från 70-talet någon gång, och Gini-koefficienten som är det vanligaste måttet på det här för olika exempel av hushållsinkomster. Så den svartvita historien uppe till vänster där, det är liksom det närmaste man kommer det som rapporteras i OECD och allmänna mått. Det är disponibelt, alltså efter transfereringar, och ett mått som försöker fånga hela fördelningen. Och den har alltså tickat upp ifrån någonstans som lägst 0,20 till en bit över 0,30. Så det är en ganska, procentuellt sett, en ganska stor förändring. Den andra figuren där uppe till höger visar den relativa utvecklingen i ett liknande mått. Återigen disponibla inkomster för sån här kosthushåll över hela fördelningen. Så att det är olika decilgrupper. Det vill säga längst ner i fördelningen och sen hela vägen upp till den översta delen av fördelningen. Då ser vi att alla grupper, över hela fördelningen, så har alla fått ökade inkomster under den här perioden. Det har liksom fjädrat upp lite grann, så att ökningarna har varit större ju högre upp man kommer. Och de andra största procentuella förändringarna ser vi i den översta tiondelen. Om man tittar på det här i både historiskt och internationellt perspektiv så finns det, jag skulle kunna prata 3 timmar lätt om bara den här bilden. Men det finns, de breda dragen är att det här är en utveckling trendmässigt som vi ser i princip hela västvärlden sedan någonstans 80-talet. Inte lika mycket överallt. Den gröna linjen längst ner här, hela spannet här, det är 1900-talet. Linjen längst ner, det är Sverige, som i princip representerar vad som har hänt i Norden, de nordiska länderna. Trendmässigt är det ganska likt.
Det röda är Frankrike och det blå är USA. Och det här är då inkomstandelen för topp 10-gruppen i fördelningen. Och då ser man att den har ökat procentuellt sett ganska mycket i både Sverige och i USA. Men från helt olika nivåer. Det är fortfarande, Sverige är liksom inte ens uppe på Frankrike-nivå. Så att det är snarast en konvergens mot en EU-nivå. Men poängen här är helt enkelt att det här är en trend som vi ser i många länder. Det här har fått många att fundera på kring då. Vad, finns det några stora generella faktorer som kan driva det här? Och då finns det hur många studier som helst som har försökt titta då på olika aspekter av teknisk utveckling. Och oftast då på amerikanska data och funderat på i princip två aspekter av det här. Det ena handlar om det som kallas för skill-biased technical change, eller technological change. Alltså att den teknologiska utvecklingen i den här perioden, och det är ganska viktigt, ser man historiskt sett så kan man tänka att teknologiska förändringar inte är skill-biased, utan att de tvärtom är så att de i högre utsträckning kompletterar de med låga skills. Men i den här perioden pratar man om skill-biased technological change. Och då finns det massa exempel på vad har det här haft för effekter på löner framförallt. Och då är grafen högst upp till vänster där. Det är alltså den relativa utvecklingen beroende på hur mycket utbildning man har. Så att den blå linjen högst upp, de som har haft den bästa inkomstutvecklingen, det är de med den högsta utbildningen. Och sen ser man att det faller i princip. Så att ju lägre utbildningsgrad, desto högre inkomstökningar. Det finns en annan liknande bild där under som visar samma sak. En bild där uppe som visar att det här gäller även om man kontrollerar för kostnaderna. Man vet att kostnaderna för högre utbildning har gått upp jättemycket. Så den försöker titta på samma sak när man kontrollerar för det. Hur man än vrider och vänder på det här så är det väldigt tydligt att över ett decennieperspektiv så har utbildning lönat sig enormt mycket i USA. Så högre avkastning på utbildning. Så teknologin här är ett komplement till utbildningen, till skills. Sen finns det en annan variant av de här teorierna som tittar mer på specifikt automatisering och hur automatisering slår i olika delar av fördelningen, lönefördelningen. Och det är något överraskande där, och det som är nytt och viktigt att tänka på för att förstå data, det är att automatisering verkar inte slå på det här mest i botten och sen på ett linjärt sätt över hela fördelningen så att säga. Utan det är snarast så att automatiseringseffekterna verkar vara störst i mitten av fördelningen. Så här är då en graf tagen från ett av de här, ett av många papper. Allt det här är från David Autors forskning ska jag säga, som har skrivit mycket om det. Det här är i princip olika yrkeskategorier i väldigt bred bemärkelse, rangordnade ifrån de som betalar lägst löner till högst löner. Och så på staplarna har vi jobbtillväxt i olika perioder från 70-talet och fram. Om man tittar på det där så kan man se att visst det finns variationer i olika perioder, men det breda mönstret är att det skapas jobb i botten av fördelningen och i toppen av fördelningen, den övre delen av fördelningen. Men det försvinner jobb, eller det skapas åtminstone färre jobb i mitten av fördelningen. Så det korta svaret då på frågan, verkar det finnas kopplingar mellan teknologi eller någon sorts skill-biased utveckling i USA och hur det står i lönefördelningen? Så ja, det verkar det finnas. Jag har en liten kort fråga. Den lilla gula dutten längst till höger här, den är lite illavarslande. Det är ner lite grann där. Senaste perioden längst till höger. Längst till höger? Nej, jag tänkte på förlåt, grafen ner. Ah, där borta. Ja, där. Just det. Fann du det någonting sammanhanget? Alltså, det här är gruppen. Jag är ledsen, det finns så mycket detaljer i alla de här, så att det här var bara ett generellt mönster. Här står det managers, det ser inte du. Okej, bra. Då
Jag ser det knappt här på något sätt. Så att det är gruppen managers som i snitt betalas högt. I den gruppen har det senaste perioden, som är 2007-2010, en väldigt kort period, så över finanskrisen, försvunnit arbetstillfällen. Så jag skulle inte säga att det är något trendmässigt brott. Och jag tror att tittar man på det här generellt sett över fler länder, då är det ganska tydligt så att det skapas mer jobb i toppen av fördelningen. Så att jag skulle inte läsa in någonting alls egentligen, förutom att det var finanskris. Ja, för att, hur säker kan man vara att det är just teknik som ger utformningen? Teknikutveckling, vad är mekanismen där? Ja, det finns... Jag försöker bläddra i kartoteket av olika förslag som har kommit på exakt hur det här är, hur mekanismen ser ut. Men i de flesta studier så är man inte särskilt explicit med mekanismen, utan man tittar i princip på att man exemplifierar. Och de exemplen handlar ofta om komplementariteter mellan teknologin och din kapacitet att använda teknologi. Och mycket handlar då om informationsteknologi eller en dator. Vad kan du göra med en dator? Och hur mycket slår det? Hur stor är den effekten? Om du är jätteduktig på att göra någonting, vad finns det för hävstång, så att säga, på att skapa någonting fantastiskt? Om du då omedelbart kan duplicera det här hur mycket som helst, sälja det globalt och så vidare. Hur stor är den skillnaden mellan någon som är duktig på det och någon som är sämre på det? Jämfört med hur stor är skillnaden på någon som är duktig på att använda en hammare och någon som är mindre duktig på att använda en hammare. I den teknologiskillnaden finns det finns duktiga personer och mindre duktiga personer. Men hävstången via vissa typer av teknologi blir enormt mycket högre. Så att det är liksom... Absolut, men har man kunnat liksom lösa det empiriskt? Alltså peka på empiriskt? Nej, alltså väldigt mycket av studierna tittar bara på utbildningsgrad och klumpar ihop utbildning. Och då har många sagt att det där skymmer väldigt mycket för att du klumpar ihop väldigt olika typer av utbildning. Men det finns nu... Senaste åren så har man försökt också titta på, det finns ett nytt datasätt som OECD har tagit fram som heter PIAC, som en del kanske känner till och har sett studier på, som handlar om att titta på faktiska skills. Liksom man har tittat på, man har låtit personer göra olika test helt enkelt och kollat hur duktig är du på att läsa, hur duktig är du på att lösa små matematiska problem. Och sen har man kopplat det till hur går det för de här personerna på arbetsmarknaden och sådär. Och så sett mellan olika länder hur mycket verkar payoffen vara, hur stor är den skillnaden om du är duktig på det här jämfört med andra. Men i övrigt, nej, det är väldigt mycket en association mellan testscores eller utbildningsnivå och sen hur går det för dig på någon sorts arbetsmarknad. Och så gör man det för stora delar av befolkningen och ser den här typen av mönster. Sen när det kommer till exakt mekanismen så tror jag att den ser väldigt olika ut mellan olika branscher och olika specifika jobb. Men det är liksom breda mönster. Men vi kan prata mer om det. Det här jobbpolariseringsmönstret, den där nedersta bilden, alltså jobbskapande i olika delar av fördelningen, det är intressant nog någonting som man ser i princip i hela OECD. Så att bilden där är liksom en extremt kondenserad variant av bilden tidigare för USA, för massa olika länder. Där de rosa staplarna som är neråt här, det är i princip att det har försvunnit jobb i medelinkomstsegmentet. Och de grönblå staplarna, det är det lägsta inkomstsegmentet, och de andra mörkröda är det högsta inkomstsegmentet.
Alltså det måste finnas två sätt att säga för alltså, att det försvunnit jobb i medelinkomstsegmentet, är det samma sak som att lönerna har sjunkit? Alltså är det inte så att det finns jobb i eller är det så att det finns jobb i ett visst segment som försvinner, eller är det liksom att man pressar ner löner? Så här är det gjort exakt. Du tittar på lönefördelningen ett visst år, ett startår. Ja. Och så tittar du på de lönerna som i den perioden, inte i absoluta tal utan relativt sett, betalar sig lägst. Du delar in alla yrken efter hur mycket de... Och det där med att yrke kanske är mer flytande. Alltså det kanske är en viss mängd arbete som behöver utföras i ett land. Oavsett om man liksom väljer att döpa de här arbetsuppgifterna till att få något yrke och sånt. För du menar att kategorierna kanske är mer flytande. Det finns massor med svar, men jag kan inte ge dem nu, nu säger jag 30 sekunder där. Jag vill bara visa att det här jobb, polariseringsmönstret, det finns även i Sverige. Det här är Adrians och Magnus figur för Sverige från 75 till 2005. Och det här är en mer detaljerad variant av hur det här har fördelat sig mellan privat och offentligt, det hinner jag inte säga någonting om. Så att det kortfattade är alltså att det finns väldigt mycket tecken på, och man har kopplat det här till teorier kring hur skulle teknologisk utveckling kunna ha de här effekterna. Men mycket av det är gjort på amerikanska data. Och när det kommer till lönespridningen specifikt så är det till stor del en amerikansk bild. Och då är frågan, är det samma sak som driver det här i Sverige? Är det löneskillnader mellan olika utbildningsgrad eller olika abstract routine, den här typen av jobb? Och det här är bara ett utsnitt av massa olika sätt att illustrera det här på. Men kontentan är i princip att nej, det är det inte. Löneskillnaderna i Sverige har ökat lite grann. Men det är väldigt marginellt om man ser till hela ökningen i inkomstspridningen. Det är inte förändringar i lönefördelningen som har drivit den här långsiktiga trenden av ökade inkomstskillnader. Och ser man till hur stark, eller snarare hur svag kopplingen är mellan högre utbildning och högre lön. Eller förlåt, naturligtvis en koppling mellan högre utbildning och högre lön. Men förändringarna i den, hur mycket har lönerna ökat över olika utbildningskategorier eller olika automatiseringsgrad inom olika yrkesområden och så ser man i princip ingenting av den enkla anledningen att lönespridningen helt enkelt inte har ökat särskilt mycket. Hur man än vrider och vänder på det här så är det inte via löner som det här har skett. Utan det korta svaret på vad har drivit förändringar i inkomstspridningen, så är det korta svaret att det drivs främst av förändringar i kapitalinkomster och hur kapitalinkomster har slagit i fördelningen. Och eftersom jag har minus 30 sekunder så hoppar jag direkt till. Man kan ägna mycket tid åt att läsa den här figuren och vad den betyder. Det är dekomponering av Gini-koefficienten i dess olika delar, vad som har bidragit till en uppgång eller nedgång av Gini. Och så är det transfereringssystem och däribland kapitalvinster. Så jag har lagt in två trendlinjer här. Det finns bara två trendlinjer som pekar tydligt uppåt. Och det är den undre är realiserade kapitalvinster och den andra är företagarinkomster i kapitalinkomster. Så att det korta svaret är att i termer av löner så finns det väldigt få tecken på att teknologisk utveckling har dragit isär lönespridningen, framförallt om man jämför med andra länder. Det är de här PIAAC-studierna som jag hänvisade till, de visar tvärtom att tittar man i alla OECD-länder så är Sverige det land där det lönar sig minst, så att säga, i lönetermer att ha skills. Men det kan ju vara så, och det tror jag att det är till viss del, att det här har att göra med hur vi beskattar arbete jämfört med kapital och så vidare.
Och därför den sista punkten är att det kan naturligtvis vara så att teknologiska förändringar, teknologieffekter, de ligger bakom de här förändringarna i kapitalinkomster. Men exakt hur de är kopplade, det vet vi helt enkelt för lite om. Så att det är någonting som jag tycker är väldigt intressant att förstå bättre för att förstå de här exakta mekanismerna. Så att, ja, givet att jag inte har någon mer tid så stannar jag där. Tack så mycket.